Innan vi då går över och pratar om några områden som vi har arbetat med i Ensel så ska jag ge ett internationellt perspektiv på livslångt lärande. Här idag så kommer vi att lägga fokus på de positiva sidorna med livslångt lärande eftersom vi har tagit ett bredare synsätt på begreppet. Det här är viktigt eftersom det både i Sverige och på global nivå finns en tendens till att utbildning och lärande hanteras mer och mer instrumentellt. Det vill säga att man menar att utbildning ska leda till en direkt nytta. I många policydokument har människan kommit att förminskas till ett verktyg som ska bidra till ekonomisk tillväxt. Människan ses alltså främst som arbetskraft, inte som en medborgare eller som en person som har ett värde i sig själv. Och det här skiljer sig åt för hur man såg på människan då begreppet livslångt lärande slog igenom för 50 år sedan. I den så kallade Faure-rapporten, en UNESCO-rapport från 1972, så talade man om arbetsliv och samhällsdeltagande. Men i centrum stod individens personliga utveckling. Avsikten med Faure-rapporten var att betona att kärnan i utbildning är den personliga utvecklingen. Därför att den kommer att avgöra hur vi använder våra kunskaper och färdigheter. Jag ska säga det där igen för det är så viktigt. Avsikten med Faure-rapporten var att betona att kärnan i utbildning är den personliga utvecklingen. Eftersom det kommer att avgöra hur vi använder våra kunskaper och färdigheter. Tanken med livslångt lärande är därför att uppmärksamma och stödja processen genom vilket individen kontinuerligt ökar förståelsen av sig själv och av sin omgivning. Det här ger förutsättningar för att människan ska ta ansvar och agera för mänsklighetens bästa. Och det var så man uttryckte det redan i Faure-rapporten. Men även om livslångt lärande på många håll har reducerats till att handla om kompetensutveckling så finns det fortfarande röster som trycker på ett högre syfte. Så här säger The Council of Europe om utbildningens roll i samhället. Education plays an essential role in the promotion of the core values of the Council of Europe, democracy, human rights and the rule of law. As well as in the prevention of human rights violations. Det handlar alltså om att främja demokrati, mänskliga rättigheter och laglydnad. Men också att förhindra brott mot mänskliga rättigheter. Och de fortsätter med att nämna några områden där utbildning kan bidra till att minska just brotten mot mänskliga rättigheter. Så här säger de. More generally, education is increasingly seen as a defense against the rise of violence, racism, extremism, xenophobia, discrimination and intolerance. Man ser alltså utbildning som ett vaccin mot oönskade beteenden som vi ser i samhället. Utbildning och livslångt lärande har alltså en stor roll att spela för demokratiskt medborgarskap och mänskliga rättigheter. Men det är dessutom både ett mål och ett medel i Agenda 2030, de globala målen för en hållbar samhällsutveckling. Ett medel på så sätt att det krävs utbildning för att genomföra och uppnå övriga mål. Men mål 4 handlar dessutom direkt om livslångt lärande. Och det målet heter God utbildning för alla. Mål 4 avser att säkerställa en inkluderande och jämlik utbildning av god kvalitet och främja livslångt lärande för alla människor. Ett lands utbildningssystem måste därför möta människors behov under hela livet. Mål 4 bygger på forskning som har visat att inkluderande utbildning av god kvalitet är en av de viktigaste grunderna för välstånd, hälsa och jämställdhet i ett samhälle. Dessutom ska utbildning främja värderingar, kunskaper och färdigheter som bidrar till hållbar utveckling i ett helhetsperspektiv. Ett problem som finns på internationell nivå är att det finns ett stort antal vuxna som inte ens kan läsa och skriva.
Och därför är behovet av vuxenutbildning på global nivå stort. Men vi vet ju också i Sverige att även om man har en grundläggande utbildning och kan läsa och skriva, så finns det numera behov av att fortsätta utvecklas under hela livet. Om vi går över till att se på just den svenska kontexten, så menar jag att vi har ett bra offentligt system för vuxnas lärande. I mätningar visade det sig dessutom att vuxna i Sverige ofta deltar i utbildning och kompetensutveckling. Och vi ligger alltid högt i mätningar jämfört med andra europeiska länder. För vuxna erbjuds utbildning på komvux, på grundläggande och gymnasienivå. Vi har yrkeshögskolor, högskolor och hela folkbildningen med både folkhögskolor och studiecirklar runt om i hela landet. Det finns alltså variation i aktörer, nivåer och sätt att arbeta. Och till det här kommer all kompetensutveckling som sker i arbetslivet. Och dessutom har vi initiativ till att utveckla infrastrukturer för vuxnas lärande på samhällsnivå idag. Men vi ska inte ta det här systemet för givet. Det kan snabbt raseras genom politiska beslut där utbildning och lärande inte längre prioriteras. Det här är någonting som diskuteras just nu i samhället. Varför är det då så viktigt att vara rädd om det system som har byggts upp under en lång tid i Sverige? Ja, självklart för att vi ska ha kunniga och kompetenta individer som kan bidra i arbetslivet. Men minst lika viktigt är utbildningens roll för personlig utveckling och för att kunna bidra som en kompetent medborgare. Utbildning är så mycket mer än inlärning av enskilda fakta. Och livslångt lärande är så mycket mer än utbildning. Det handlar om välbefinnande, mångfald och delaktighet, temat för det här seminariet.